provar igen. Oh, där. Perfekt. Det är... Varför viskar jag? Jag har färgat mitt hår. Hon har färgat sitt hår och det är november, det är onsdag och mycket har hänt. Ja, men vi har inte vågat alls i måndag. Nej. Så det här är liksom... Första den här veckan, vad är det för vecka? Det är vecka 45. 45. Vilken vecka är det vi bloggar? Det är inte vloggen. Det är nionde. Det är nionde. Oh shit. Det är nionde. Och klockan är... Fem. Är... Fem i fem faktiskt. Fem, klockan är fem i fem. Och om ni undrar vad vi gör i skolan. Vi pluggar. För vi pluggar. Vi ska lektion klockan 7 till 9:30. Och vad ska vi göra då? Jägarexamen. Vi kan vara bang bang som animals. Och vi slutar 9:30. 9:30 alltså. Det är en halvtimme tills 10. Alltså. Oj. Are you kidding your phone? The phone is little bit huggy då. Och kolla där, sitter Gosan Bernhardt. Det ser ut som att han står på bänken nu. Ja. Men nej, han flyger i... He's flying in on the... Alltså vi döper alla djur till bärna. Kan inte du böja dig så det ser ut att han äter på gräs? Alltså ditt hår. Patricia. Hallå? Ja? Ja, hej. Jag tänkte kolla med Rasse, som är den enda som inte har hänt ut nu, som är precis. Ja, Therese har skrivit till honom. Är du i biblioteket eller? Ja, okay. Eller om jag tar en annan fixar det alltså. Okej. Okay. Du har inte hans nummer eller? Det är så dött i skolan. Damn. Fan vad bra Melissa. Tycker du? Åh, oh, jag blir så glad äntligen. Det syns att det är han. Hans ögon är väldigt fula då, för han ser ut och bara Jag ritar den på 20 minuter. 10-20 minuter. För Mattias var på träning och jag fick tråkigt så jag bara, jag gör det här. And now the time is... Skitsamma. Time is 20. Men gud, kom, nu gör vi det. Let's... Ja, vi springer runt lite. Ja. Det var kul att skanna. Vad mysigt. Ska vi åka ner från trappen? Åka ner trappen, ja visst. Kör på. Om man ska ta den här branta. Vi ska kunna göra det. This is what you're doing. Yeah, hur för det sig? All för... Alltså gå ner och koppla datorn till någonting och sen så kommer film där. Fy fan vad kul. Tänk om det, alltså folk kan se in. Melissa! Stalker. Så får du göra en sån här sexy så den ser ut som en porrfilm. Du får lägga in och så här... Sexy musik. Alltså för igen. Igen för vadå? För vadå? Henrik. Gissa sig. Men det är väl Nej, du ska väl träna på honom. Inte på mig. Okej, Patricia. Varför skrattar jag sån en hörna? Det är så obehagligt. Slicka på hennes hals. Nej! Jag har typ blivit såhär... Nej! Hon är som en liten kråka som bara... Ska vi gå och kolla på de nya klassrummen? Va? De ska ju öppna där nästa vecka. Det är inte klassrummen, eller? Nu jävlar! Nu har den ute igen. Wow! Och röka! Har du ätit socker idag eller? Det är nu på att du ska lägga ner det bordet. Vad
sa du? Make her pregnant. Hon kommer inte över. Eller va? Vad taskig! Jag har lagt mig över bordet. Ja. Vänta, jag måste jag vill inte hosta i facet på dig. Okej. Oh my god. Patricia. Håll i dig, jag vet. Du kommer få träffa honom imorgon. Hon ber om det. Jag tänker bara att man får något roligt. Åh, det lyckas jag med. Ska vi dansa lite så här tango också? Hur gör man det? Vad är tango för något? Det är ding, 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 ding. Ja, så här. Ja, precis. Fan, nu ska vi hitta. Ja, ska du gå ifrån mig nu? Nej, jag tänker... Alltså, nej. Jag vill lägga henne över av de här. Det kommer komma fram. Patricia. Jag kommer inte att orka. Alltså. Du bara skrattar. Du får gärna hjälpa. Du blir liksom alltså, vänta, styrkän. Vänta. Patricia, så seriöst. Lyft på dig. Det här. Jag kommer. Jag är först. Stupid. Gissa vad jag gjorde. Jag filmar inte. Ja, men jag åkte i alla fall igen på den där. Nej, hur kan jag vara så dum? Det kommer jättemånga. De står här i så här flock och bara... Go, Melissa. Jo. Jag stämmer på att jag flyttar på bordet. Jag stämmer på att jag flyttar på bordet. Nej, ja. Jag ska ställa tillbaka det. Möblera om hela skolan. Inga dörrskydd. Jag ser alla som är inne. Ja. Och svenskjakt.se. Och där finns det, framförallt på Jägarförbundet, finns det väldigt mycket matnyttigt att klicka runt. Vi är klara nu. Ja, det är ett stort liksom, val nu att välja om man ska ta det. Jag vill kolla porr. Porr eller korv? Porr. Jag vill kolla porr.